Det är tidigt på morgonen i byn Goyerpur och 11-åriga Purnima är den som är uppe först och ska se till att alla får frukost. Precis som alla andra dagar äter de ris och linsgrytan dal. Och precis som alla andra dagar är det Purnima som har ansvaret för att alla får mat och att hemmet är i ordning. Man får ju vara keke tacka Purnima. Pappa. Daddy, bhai. Kommer mamma åt dig? Nej. Det är inget ovanligt för barnen i byn att bara en förälder är kvar i livet. Hennes bästa kompis, Joshna, som bor i lerhuset bredvid, har förlorat sin pappa. Tomar baba, tomar onek mone pore. Tomar babar songe tumi ki korte? Amar baba amar ghom parato. Amar babar kotha khub mone pore. Amar baba. Joshna och Purnima tillhör en av Bangladesh 40 minoritetsgrupper. De lever ett hårt liv. Föräldrarna jobbar långa dagar ute på fälten och barnen blir ofta lämnade ensamma. Många blir sjuka och lider av svält och psykisk ohälsa för att de inte får den omsorg av föräldrarna som de skulle behöva. Byarna ligger långt från sjukhus och vägen till skolan är ofta lång och farlig. Även om många barn börjar skolan i minoritetsgrupperna så är det många som hoppar av. Undervisningen i skolorna är på bengali och barnen från byarna talar ett annat språk. Nirmol har blivit ett föredöme för många av barnen i byarna och till och med tidningen har skrivit om honom. Under modde 14 dagar bhorti hoyechhilam kintu tar modde amra 3 jon porikha ditam. Tar modde theke abar mane unara bad diye diyechilo. Tokhon ami porikha diyechhilam. Tokhon theke amar je amake kol jatike kichu koriye dekhaite hobe. Han är just nu den mest välutbildade från stammen Kol och har visat att det kan gå att ta sig igenom hela skolan. Tack vare PMUs partner SIL kan de små barnen i byn Notompara få lära sig läsa och skriva på sitt eget språk för att sen även kunna lära sig bengali. Men hemma hos Joshna och Purnima finns ingen skola på deras språk och ingen myndighet kan ge dem deras föräldrar tillbaka. Däremot kan vi göra det möjligt att också de kan få fullfölja sina drömmar. Att få växa upp i en värld där de får lära sig läsa och skriva på sitt eget språk, förstå sina rättigheter och få den vård de behöver. Så att en dag har deras barn rätten att bara vara barn.